Socialdemokraterna påstår att de alltid har varit för kärnkraft och aldrig varit för storskalig migration. Men stämmer verkligen dessa påståenden? Men inte vid ny kärnkraft. Hur ser Socialdemokraternas förhållande till kärnkraft och migration egentligen ut? Vilka beslut har partiet faktiskt fattat i dessa frågor? Och vad händer med ett samhälle där både medier och medborgare faller för politikens stora lögner? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om stora lögner. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Ingenting provocerar nämligen socialdemokrater mer än era frivilliga donationer, vilka gör att vi tillsammans kan fortsätta att avslöja politiska lögner. Och idag talar jag om strategi, socialdemokrati och om stora lögner. Häng med! Den stora lögnen är en propagandametod som går ut på att en flagrant osanning upprepas om och om igen, tills befolkningen börjar uppfatta den som sanning. Denna typ av desinformation utgår från att människor är mer mottagliga för just stora lögner, eftersom de inte kan föreställa sig att någon skulle våga ljuga på ett så ohämmat sätt. Denna strategi tillämpas just nu helt öppet av de svenska socialdemokraterna, som försöker hålla sig själva politiskt relevanta genom att helt enkelt skriva om sin historia. Ett konkret och aktuellt exempel på en socialdemokratisk stor lögn är att Magdalena Andersson i söndagens Agenda påstod att Socialdemokraterna sa ja till ny kärnkraft redan 2016. Vi socialdemokrater sa ju ja till ny kärnkraft redan 2016 och har också sagt ja till att man ska kunna bygga fler reaktorer i Sverige. Detta är en sanning med exceptionellt stor modifikation, eftersom Socialdemokraterna direkt efter regeringstillträdet 2014 tvingade fram 4 reaktornedstängningar för att Miljöpartiet skulle släppa fram dem till makten. Detta ledde till motsägelsefulla besked i medierna, där Socialdemokraterna å ena sidan lovade att den nya regeringen inte aktivt skulle lägga ner några reaktorer, men där Miljöpartiet tillade att högre avgifter och ökade säkerhetskrav kommer att leda till att kärnkraftverk stängs ändå. De krav som Miljöpartiet ställde på Socialdemokraterna för att avveckla både existerande och planerad kärnkraft går fortfarande att läsa på Miljöpartiets egen webbsida. Ett helhetsgrepp tas om Vattenfall och styrningen av bolaget. Vattenfalls planer på att förbereda för byggandet av ny kärnkraft avbryts. Vattenfalls dåvarande vd Magnus Hall såg dock ingen anledning till att avveckla några reaktorer, eftersom dessa bedömdes kunna drivas vidare i minst 10 år till. Han säger sig inte uppfatta stoppet för förberedelser av nya reaktorer som ett stopp för Vattenfall att i framtiden bygga nytt. De äldsta kärnkraftsaggregaten som Vattenfall har finns i Ringhals och kommer alltså inte att behöva stängas de närmaste 10 åren, säger han. De 2 reaktorerna vi skulle stänga, som är R1 och R2 i Ringhals, de första 2 reaktorerna, har bra förutsättningar att kunna köra till 2025, även med de här förutsättningarna. Hall riktade även skarp kritik mot vänsterregeringens försök att angripa kärnkraften. Vattenfalls nya vd Magnus Hall tar nämligen öppet avstånd från den rödgröna uppgörelsen i kärnkraftsfrågan och varnar för att den tvingar fram en snabb avveckling av flera reaktorer. Alternativet till kärnkraft beskrev Vattenfalls vd alltså redan för 10 år sedan som ett farligt beroende
av Ryssland. Och blir det ingen ny kärnkraft är gas det enda alternativet, vilket i så fall sannolikt skulle göra Sverige beroende av Ryssland. Det är det enda som vi ser som skulle vara storskaligt och hanterbart. Jag vet faktiskt inte vad alternativet skulle vara. Detta stoppade dock inte vänsterregeringens avvecklingsplaner, och Miljöpartiets energipolitiska talesperson Lise Nordin lät korthugget hälsa att Hall måste byta uppfattning eller avgå. Hall konstaterade sedan resignerat: de nya direktiven kommer att innebära en jätteutmaning som kommer att kräva stora nedskärningar. Läget är väldigt allvarligt. Socialdemokraterna tillsammans med Miljöpartiet tvingade helt enkelt Vattenfall att kassera de planer på ny kärnkraft som man redan investerat 100 miljoner kronor i. Under förra mandatperioden så inledde ju Vattenfall ett arbete med att planera för ny kärnkraft. Det kan nästan vara svårt att komma ihåg idag, för idag är ju ny kärnkraft en icke-fråga i Sverige. Den nya regeringen med Socialdemokraterna och Miljöpartiet bestämde att Vattenfall inte ska lägga massa pengar på ny kärnkraft, utan de ska fokusera på att nå vårt mål om 100% förnybar energi. För att kunna genomdriva denna kärnkraftsfientliga politik ersatte Socialdemokraterna och Miljöpartiet sedan flera av Vattenfalls styrelseledamöter med antikärnkraftsaktivister. Sen har ju också regeringen bytt ut 2 personer i Vattenfalls styrelse, där Thomas Kåberger, som jag vet har varit med här i podden, en av de nya. Så att han är ju nu en av de nya representanterna i styrelsen. Man ska ju förstås inte använda de statliga bolagen som ett verktyg i liksom en ryckig politisk inriktning. Men den här regeringen sa ju att vi behöver komplettera kompetensen i den styrelsen med kompetens inom förnybar energi. Och det är väldigt viktigt och bra att man gjorde det. Efter dessa ingrepp i form av punktbeskattning och ideologiskt motiverade utbyten av styrelseledamöter lyckades vänsterregeringen år 2016 slutligen tvinga Vattenfall att beskriva kärnkraften som olönsam. Dessutom så har vi då en effektskatt på kärnkraften. Ja, Torbjörn Wahlborg menar att dagens elpris som väntas ligga kvar på en låg nivå flera år framöver och effektskatten på kärnkraft som höjdes så sent som förra året helt enkelt inte gör det lönsamt för Vattenfall att fortsätta att driva reaktorerna i Ringhals och Forsmark vidare. Efter detta bytte Socialdemokraterna och Miljöpartiet omedelbart retorik och hamrade nu konsekvent in budskapet att kärnkraften var olönsam och att det var marknaden som hade fattat nedläggningsbeslutet. Det var marknadsskäl. Kärnkraften måste bära sina egna kostnader. Vattenfall stängde de här reaktorerna av lönsamhetsskäl. Utan det är ju marknaden som avgör. De har lagt sig av marknadsmässiga skäl för att de har varit olönsamma. Det är ju ägarna som valde att stänga 2 reaktorer. Det var ju för att de var gamla och var för dyra för att renovera. Detta är alltså en av socialdemokratins stora lögner. Att marknaden skulle ha lagt ner kärnkraften. Tvärtom var det vänsterregeringens aktiva politik som i strid med Vattenfalls uttryckta vilja såg till att tvinga fram nedläggningsbesluten. Det var politiska beslut som avgjorde att kärnreaktorn Ringhals stängdes. Det säger nu Vattenfalls produktionschef till SVT efter de senaste dagarnas debatt om höga elpriser. Tycker du att det var Vattenfall eller politikerna som stängde Ringhals? Ja, beslutet var Vattenfalls, men jag kan också konstatera att hade vi inte haft effektskatten som vi hade 2015 så hade vi inte tagit det beslutet. Efter att denna avsiktligt höjda effektskatt på kärnkraft hade säkerställt 4 reaktornedläggningar ingick Socialdemokraterna år 2016 den så kallade energiöverenskommelsen, där effektskatten avvecklades och därigenom räddade Sveriges kvarvarande kärnkraft från katastrofala förtidsnedläggningar. Stefan Löfven och regeringen har kommit överens med oppositionen om energiöverenskommelsen. Enligt uppgifter till Expressen består energiöverenskommelsen av nya subventioner för sol- och vindkraft och ett successivt borttagande av effektskatten. Det är alltså detta energipolitiska fikonlöv
som Magdalena Andersson försöker skyla sig bakom när hon påstår sig ha varit för kärnkraft i 9 års tid. Även detta klingar dock falskt, för så sent som i sitt installationstal hösten 2021 fastslog Magdalena Andersson inför en jublande publik att partiet inte ämnade satsa på ny kärnkraft. Men inte vid ny kärnkraft. Den är för dyr. Någon som är sugen på högre elpriser? Trots att Socialdemokraternas partiledare alltså så sent som 2021 kategoriskt motsatte sig kärnkraft, hävdade partiet efter valförlusten att de högerkonservativa lyckats sätta en felaktig bild av att Socialdemokraterna varit emot kärnkraften. Ändå lyckades de högerkonservativa partierna sätta en felaktig bild att vi socialdemokrater är emot kärnkraften. För att ytterligare splittra Socialdemokraternas redan kaotiska förhållande till kärnkraften gick partiets energipolitiska talesperson Fredrik Olovsson så sent som i augusti i år ut och sa att man ämnade stoppa den borgerliga regeringens kärnkraftsplaner vid ett maktbyte. Trots denna kategoriska ambition att stoppa den sittande regeringens kärnkraftsplaner vägrar Magdalena Andersson konsekvent att förtydliga Socialdemokraternas allt mer enigmatiska förhållande till kärnkraften. Regeringen vill att det ska byggas nya kärnkraftsreaktorer och så blir det kanske ett maktskifte där ni kommer till makten om 2 år. Vad händer då med förslaget? Vad gör ni? Det beror helt på hur förslaget ser ut. Om de går vidare med det som det ser ut nu? Ja, men det beror på hur det kommer se ut. Detta oklara socialdemokratiska förhållande till kärnkraften kritiserades nyligen på god grund av Sveriges klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari. Det är klart man kan ha diskussioner med Socialdemokraterna, men jag tycker Ebba Busch gör helt rätt bedömning i att vi kan inte sakta ner vårt arbete för att vi behöver sitta i ett rum och diskutera med Magdalena Andersson vad det är Socialdemokraterna egentligen tycker om kärnkraften. Denna kritik hånades omedelbart av Magdalena Andersson som att klimatministern verkade ha svårt att höra vad Socialdemokraterna sagt de senaste 9 åren. Romina verkar ha lite svårt att höra vad vi socialdemokrater har sagt under de senaste 9 åren. Det är tråkigt. Anderssons hån fastnar dock i vrångstrupen, för problemet är nämligen att alla hör exakt vad Socialdemokraterna säger om kärnkraften. Nämligen att de är både för och emot kärnkraft beroende på vad som krävs för att de själva ska kunna återta makten. Och detta är det enda syftet med Socialdemokraternas stora lögn om kärnkraft. Med exakt samma typ av stor lögn försöker Socialdemokraterna nu även att skriva om sitt historiska förhållande till Sveriges havererade migrationspolitik. I sin uppdaterade samhällsanalys fastslog Socialdemokraterna nyligen att Sverige bedrivit en alltför generös migrationspolitik under 30 års tid. 2000-talets omfattande invandring har inte varit dimensionerad utifrån materiella, kulturella eller språkliga förutsättningar. Trots att Socialdemokraterna regerat i 22 av dessa 30 år lägger Magdalena Andersson hela ansvaret för den havererade migrationspolitiken på den forna alliansregeringen. Ulf Kristersson eller Gunnar Strömmers ultraliberala politik, de ju båda har propagerat för fri invandring under sina politiska karriärer. Det är ingenting som vi står bakom. Att vi skulle komma tillbaka till den migrationspolitik som Ulf Kristersson genomförde när han satt i regering förra gången, det är ju helt uteslutet. Den politik som Ulf Kristersson förde senast han var i regeringsställning. Den riktigt stora omläggningen som Fredrik Reinfeldt och Ulf Kristersson genomförde 2010, det huvudsakliga ansvaret ligger naturligtvis på Ulf Kristersson och Fredrik Reinfeldt. Samtidigt framställer Socialdemokraterna en stram invandring som klassisk socialdemokratisk politik. Jag menar att det här är klassisk socialdemokratisk politik. Och man påstår att Socialdemokraterna alltid har varit motståndare till storskalig migration.
att vi står bakom det paradigmskifte som vi genomförde i regeringsställning och som gör att ju Sverige har en mycket lägre andel av de flyktingar som kommer till Europa jämfört med den politik som Ulf Kristersson förde senast han var i regeringsställning. Socialdemokraternas enda självkritik är nu att man inte protesterade tillräckligt kraftfullt mot högerns oansvariga migrationspolitik. Jag tycker att vi socialdemokrater borde ha gått emot det på ett tydligare sätt som vi inte gjorde vid det tillfället. Och detta enda tillkortakommande skyller man sedan på Sverigedemokraterna. Sverigedemokraternas intåg på den nationella politiska arenan bidrog till att vi förlorade vår förmåga att göra vår egen samhällsanalys. Vi var så måna om att markera motstånd mot deras avskyvärda människosyn att vi tappade bort vår egen analys. Denna video är inte ett försvar av Reinfeldt-erans oansvariga migrationspolitik. Ägs det här landet av de som har bott här i 4 generationer? Eller är det här ett öppet land som består av de människor som kommer hit? Och det är vad de gör av Sverige som är Sverige. Och för mig är det givet att det är det senare. Att Socialdemokraterna skulle ha motsatt sig denna politik är dock inte sant. Tvärtom motsatte sig Socialdemokraterna alla försök att strama åt migrationen. Herr talman, rasismen och fördomarna i vårt samhälle begränsar människors liv. Sverige ska ha en human asylpolitik och vara en fristad för de som flyr undan förföljelse och förtryck. Överenskommelsen om migrationspolitiken ligger fast. Det finns ingen väg tillbaka i den meningen att man kan säga att nu så stänger vi in oss och nu stänger vi våra gränser och nu låtsas vi som om det här inte finns. Då är vi ju inte längre människor, då är vi någonting annat, va? Så sent som i april 2015 fastslog Stefan Löfven att det inte fanns någon gräns för Sveriges flyktingmottagande. Strax efter jämförde justitieminister Morgan Johansson Sveriges växande migrationskritiska opinion med nazismen. Invandringspolitiken har blivit en av de hetaste frågorna i Sverige och Socialdemokraterna förlorar i väljarstöd till Sverigedemokraterna, visar opinionsundersökningar. Hur tolkar du det? Hur kan det komma sig att Tyskland som också tar så pass många asylsökande att det inte finns något starkt främlingsfientligt parti i Tyskland? Tyska väljare, så fort de hör främlingsfientlig retorik, då minns de nazismen och vart det kan leda. I augusti samma år hävdade Morgan Johansson i Sveriges Radios lördagsintervju att Sverige hade god kontroll över invandringen. Det låter ju som sagt ödesmättat när regeringen talar om flyktingmottagandet nu. Mer än 1000 människor om dagen söker asyl i Sverige. Känner du att situationen är under kontroll? Ja, det gör jag. Men menar du på allvar att när du svarar ja på frågan om du har kontroll, menar du det? Med tanke på att det här är så historiskt. Vi klarar av från att ge de människor som nu kommer till Sverige, klarar vi av att ge tak över huvudet och mat för dagen från första dagen. Senare i september höll Stefan Löfven sitt nu ökända tal på Medborgarplatsen och fastslog att hans Europa inte bygger murar. Mitt Europa bygger inte murar! Mindre än en månad senare sa Morgan Johansson plötsligt att Sveriges mottagningskapacitet ändå nog hade någon slags gräns. Hur akut bedömer du situationen idag den 5 november? Den är ju akut. Också Sverige har sina gränser. Den 24 november 2015 höll Socialdemokraterna och Miljöpartiet en tårdränkt pressträff och meddelade att migrationspolitiken nu lades om i restriktiv riktning. Bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att ändå göra någonting. Jag vill gärna understryka också att det är svårt för båda partier, precis som Åsa Romson sa tidigare. Det är inte så att Socialdemokraterna sitter och längtar efter att vidta de här åtgärderna. Och som genom ett trollslag hade Socialdemokraterna alltid varit för en stram invandring. Att vi ska ha en stram migrationspolitik lång tid framöver, det råder ju ingen som helst tvekan om. Påståendet att Socialdemokraterna alltid skulle ha varit för en restriktiv migrationspolitik är dock så absurt
att till och med Sveriges Televisions tidigare vd Eva Hamilton beskriver det som skamlöst. Och kanske ännu mer upprörd blir jag över Socialdemokraterna, för när de nu försöker helt tala om att vi har alltid varit för en stram invandringspolitik, så är det så otroligt lätt att gå till källorna och konstatera alla gånger som framförallt Morgan Johansson har varit utskickad för att tala om att folk har nazistsympatier för att de har talat om en begränsad invandring. Så att jag tycker att det här ger mig... Jag blir så ledsen, för det här ger mig någon sorts politikerförakt som jag vill absolut inte ha. Nej, men alltså, varför gör de så här? Tror de inte att vi minns? Tror de inte att vi kan läsa? Ja. För mig är det ett missgrepp som är skamlöst. Och anledningen till denna skamlöshet är uppenbar. Nämligen att Socialdemokraterna vill ha en både generös och repressiv migrationspolitik beroende på vad som krävs för att de själva ska kunna återfå makten. Och detta är det enda syftet med Socialdemokraternas stora lögn om migrationen. Socialdemokratins stora lögner framstår lätt obegripliga eftersom de är så lätta att avslöja. Men de används ändå, eftersom de helt enkelt fungerar. De etablerade mediernas förmåga att bemöta Socialdemokraternas flagranta osanningar är påtagligt svag. Som i följande exempel från söndagens Agenda. Men nu hörde jag dig säga att vi behöver mer kärnkraft i alla fall. Ja, men... Det var ju ett besked. Tack så mycket. Vi byter ämne. Inget nytt besked. Vi har röstat ja för det i riksdagen. Klippet är otydligt och de pratar i munnen på varandra, men detta är det transkriberade innehållet. Nu hörde jag dig säga att vi behöver mer kärnkraft i alla fall. Det var ju ett besked. Tack för det. Inget nytt besked. Jo då. Vi har röstat ja för det i riksdagen. Socialdemokraternas demagogiska balansgång är lika imponerande som ohederlig. För rent tekniskt ljuger Andersson inte, eftersom den energiöverenskommelse man röstade för 2016 de facto räddade Sveriges kvarvarande kärnkraft, men samtidigt räddade den från beslut som Socialdemokraterna själva hade fattat, vilka dessutom gör att ingen längre vågar investera i ny kärnkraft. Men det är också så att det i Sverige idag är fullt möjligt att bygga ut ny kärnkraft. Men det finns ingen privat investerare som har uttryckt något sådant intresse. Samma sak gäller migrationsfrågan. Det är sant att regeringen Löfven motvilligt inledde åtstramningen av Reinfeldt-erans vettlösa migrationspolitik. Men innan detta krävde Socialdemokraterna en än mer frikostig migrationspolitik. När vi ville ha tillfälliga uppehållstillstånd, då sa Morgan Johansson, då är vi ju inte längre människor. Det säger allt om hyckleriet i socialdemokratin. Hyckleri! Från Ulf Kristersson. Det är ju ett skämt. Ulf Kristersson, det var ju din migrationspolitik som la grunden för flyktingkrisen 2015. Socialdemokraternas ovilja att vara ärliga om kärnkraften och migrationen är helt enkelt en maktpolitisk helgardering, där man är både för och emot kärnkraft beroende på vem som frågar, och där man både kan vara en humanitär stormakt och samtidigt för en restriktiv migrationspolitik beroende på vad som för tillfället gagnar partiet bäst. Detta cyniska maktspel förklarades nyligen i klartext av den socialdemokratiska tidigare justitieministern Thomas Bodström. Det är ju dolda agendorna, hidden agenda, som man har i båda. Det är ju väldigt vanligt i politik där man säger det här måste vi göra nu för att det är så bra för svenska folket, fast det egentligen handlar om det här måste vi göra nu för då blir det väldigt jobbigt för oppositionen. Det vill man ju inte säga, och framförallt när det är valtider så låtsas man att det är så väldigt viktigt att vi inför maxtaxan nu på dagen för vi måste tänka på de som är barnfamiljerna. Det gör man ju inte, utan man menar egentligen nu måste vi ta det politiska initiativet så inte motståndarna kommer på något så att det blir deras agenda. Man måste vara strateg för att vinna makten, och det är bara när man kan vinna makten man kan vara ideologisk och få igenom sina ideologiska idéer. Så man måste faktiskt vara både ideolog och strateg.
Oaktat hur nedslående den är att höra Socialdemokraternas machiavelliska realpolitik beskrivas på ett så naket sätt, så bör man också vara införstådd med att dessa förutsättningar naturligtvis gäller alla partier. Socialdemokratin råkar bara vara skickligast på att sälja in sina stora lögner till både medier och medborgare, och detta på hela Sveriges bekostnad. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att Socialdemokraternas stora lögner skadar Sverige. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.